Vet dere hva dette her er? Et nervøst trekspill. Du smelter disse damehjertene her, det er flott. Men nå vil jeg, vi skal ta en flotte med lyset til skomaker Anton. Snudde du hatten nå? Nei. Skomaker Anton, det er en god gammel klassiker. Ja. Den går modulation A, B, C, hvis jeg ikke tenker feil. Ja, det er merkelig. Jeg liker det, liksom. Vi prøver. Skomaker Anton som lytter med sin kapp, og han vinker mot dansbana ned. Han ser han heter Peter Exxon och hon svänger runt i dansen med sin kavalier. Hans hjärta vankar och hon sitter när han hittar henne blick och hon är lätt. Han sluter sina ögon och han tänker bak i midsommar där som 21. I våna kvällen han mötte Elin här och var det granna så tus han sett. Du måste svara nu. Jag köpt biljett till Amerika och båten går om 8 dagar. Elin, jag vill ta dig med. Det var säkert biljetter kvar. Skomager Anton, du var med intervju. Jag känner det knappast än. Visst verkar du stor och stark och trygg, och då vill jag ha din vän. Men min far fin.